har ju du gjort en tidslinje över ditt liv. Men vet du vad jag har gjort? Jag har gjort en tidslinje över jordens liv. Men då måste vi börja från början. Där faktiskt jorden skapades. Eller föddes, hur du nu vill. Och det är långt där borta. Vi måste ut på fotbollsplanen. Kom så går vi dit. Ja, det här är alltså min tidslinje. Jag har en lång tygremsa bort på fotbollsplanen. Det är min tidslinje. För 4,6 miljarder år sedan. Alltså 4,6. Det är 4, 6, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Många. Det blir i alla fall 9 nollor. För 4,6 miljarder år sedan så skapades jordklotet. Och det är här, på min tidslinje så är det här. Alltså 4,6 miljarder år sedan, då fanns det inget syre på jordklotenklassen. Det var, man kunde inte andas. Det fanns inget liv alls. Det fanns inga växterklassen. Det fanns inga djur överhuvudtaget. Det fanns farlig UV-strålning. Därför att det fanns ingen atmosfär. Det betydde att alla solens farliga strålar, det kom direkt ner på jorden utan något filter. Så hade du varit på jordklotet då, klassen, så hade det varit superfarligt. Inget syre, ingen atmosfär. Det var alltså 4,6 miljarder år sedan. Och så händer någonting. Här. Så för 3,5 miljarder år sedan så händer någonting. Och vet du, det vet inte forskarna vad det var som hände. Men de första cellerna bildas. Om det är något kemiskt eller om det kommer från rymden, det vet faktiskt inte forskarna än. Men de första cellerna bildas. Och du vet ju att en cell, det är det minsta levande vi har. En cell behöver precis som du äta och andas för att kunna leva. Så för 3,5 miljarder år sedan, och du vet ju att det är 4,6 miljarder år sedan som jorden skapades. Så vad kan man säga, en miljard år senare så skapas de första cellerna. Och vad de gör, det är att de börjar göra fotosyntes. Kommer du ihåg vad det var? Jo, det är ju växter som använder koldioxid och ljusenergi och så tillverkar de syre. Det är ju därför vi älskar våra gröna växter. Och det är vad de första cellerna gör. De börjar producera syre. Så då har alltså de första cellerna bildats på jordklotet. Och det är 3,5 miljarder år sedan. Och sen händer inte mycket på väldigt länge. Så nu ska vi framåt. För här händer ingenting. Det produceras lite syre på jorden. Gör det. Och ingenting händer i stort sett. Men vi är glada för det där syret, vill jag säga. Oj, det blåser det. Ja. Jag ska dra i det lite. Så. Jag går på livslinjen. Jordens livslinje. Och sen kommer vi fram här. För 1,6 miljarder år sedan, så med det syret som de där cellerna har bildat hela den här vägen, så bildas de första växterna i havet.
alger och andra växter i havet. För 1,6 miljarder år sedan, så av det syret som cellerna har skapat, så kan alltså växter i havet bildas och växa. Det är 1,6 miljarder år sedan. Alltså 1,6, fattar du, en miljard har 9 nollor. Då lägger jag ner det igen. Så för 1,6 miljarder år sedan så kom då de första växterna i havet. Tänk då att det var 3 miljarder år sedan som jorden föddes. Så det har gått alltså 3 miljarder år sedan jorden föddes till de första växterna på jorden. Och vet vad vi ska göra nu? Nu ska vi gå 1 miljard år framåt. Hänger du med? Ja, då går vi. Så nu har det alltså gått 1 miljard år sedan växterna kom. Men det har ju gått 4 miljarder år sedan jorden föddes, borta på fotbollsplanen, klassen. Och vet ni vad som kommer nu? Jo, nu ska du få se. Här ska du få se. Titta noga. Vet du vad jag har i min hand? Det är en manet. Jag har en till, ska få se. Den är mycket större. Fast den är inte helt, den är lite trasig. Har du känt en manet någon gång? För vad som hände för 600 miljoner år sedan. 600 miljoner år sedan, det är 0,6 miljarder år. Då skapas, bildas de första djuren i haven. Det är inga fiskar. De första är faktiskt bara en eller två celler. Så att, och det kan inte jag visa för det är så smått. Så det behöver vi ett mikroskop till. Nej. Men för 600 miljoner år sedan så bildas de första små djuren i haven. Nu börjar det hända saker på jorden. Och i mycket snabbare takt än vad det gjorde innan. Nu har djuren kommit och nu har fotosyntesen satt igång på allvar. Nu har vi syre i luften. 100 miljoner år. Tjoff! Och de första växterna på land kommer. Det är möjligt nu, för nu har vi massor med syre i vår atmosfär. Kolla vad fint och grönt det är. För vad växterna gör på allvar nu, det är att de sätter igång fotosyntesen. Och kommer du ihåg? Vad växterna gör, det är att de suger i sig energi från solen. De tar koldioxidet som finns i luften och så såklart vatten. Och så omvandlar de det till syre. Så växterna skickar ut syre genom sina blad. Och vad som händer då, klassen, det är att 50 miljoner år senare så börjar de första ryggradslösa djuren att bildas. Inte ödlor dock, utan de levde fortfarande i vattnet, men de hade ryggrad. Sa jag ryggradslösa? Jag menar med ryggrad. Jag sa fel. Så tänk tillbaks. Alltså första djuren med ryggrad. Och det fick den här lilla ödlan visa. Men de levde i vatten. Det har fått 50 miljoner år till senare. Hänger du med mig? Så kommer de första fiskarna, klassen. Ja, vad har vi nu i tid? Nu får vi tänka. 4,6 miljarder år, sen gick 1 miljard och 2 miljarder. Ja, så för... vad blir det? Ja, 100 miljoner år sen så kommer de första fiskarna i havet. Och faktum är att hajar och rockor är faktiskt de äldsta fiskarna vi har. Så för
400 miljoner år sedan så kom ju de första fiskarna. Och sen här, allt eftersom tiden gick, så började fiskarna att få små ben och kravla upp på land. Så för ungefär 250 miljoner år sedan så har fiskarna kravlat upp på land och de första dinosaurierna kommer. Det är 250 miljoner år sedan som de första dinosaurierna kom. Och sen levde de länge. Ja, kanske inte länge jämfört med när jorden bildades, men många miljoner år. Så dinosaurierna började leva då för 250 miljoner år sedan. Det är ju, då har det gått 4,3. Ja, det är mycket siffror. Då har det gått 4,3 miljarder år. Vad mer där till? Och sen vad som händer är att däggdjuren blir till. Då finns det fortfarande dinosaurier. Däggdjur, det vet du, det är djur som föder levande ungar och diar sina barn. Så någonstans här så bildas däggdjur. Men vet du vad som händer? För 65 miljoner år sedan alla dinosaurier dör. Och då undrar ju forskarna, hur kommer det sig att alla dinosaurier dog för 65 miljoner år sedan? Ja, det är lite olika teorier. Någon tänker att däggdjuren åt upp dinosaurieäggen. För det var ju så dinosaurier fick barn, de la ägg. Men man vet också att stora meteoriter kom från rymden och slog ner på jorden. Och man vet också att klimatet ändrades drastiskt för 65 miljoner år sedan. Ja, så det kan ha berott på många olika saker. Men för 65 miljoner år sedan så dog dinosaurierna. Men inte däggdjuren. Ja, så då dog alla dinosaurier för 65 miljoner år sedan. För 7 miljoner år sedan så kom de första primaterna. Och primater, det är alla typer av apor och gorillor. De kom för 7 miljoner år sedan. Och om man ska titta på den här linjen så är vi här. Ser du klassen på mitt finger? Vi är här på den här tidslinjen, på jordens tidslinje. Och tänk dig då hur långt bort det är som jorden skapades. 4,6 miljarder år sedan. Så här är vi och här bildas, skapas, föds primaterna. Ja, när kom vi människor till jorden? När föddes de första människorna? Ja, det är 200 000 år sedan. Och det är det som heter Homo sapiens. Och det kan jag inte ens visa här på den här tidslinjen. För det är mindre än 2 millimeter. Det syns inte på den här. Jag kan inte ens visa det med en penna. Det är alltså för 200 000 år sedan så bildades de första Homo sapiens. Japs, och då är vi i nutid. Och det här var jordens utveckling. Ja, det här var alltså jordens utveckling. Nu har jag visat från det att jorden skapades för 4,6 miljarder år sedan. Men när började livet? Ja, man räknar med att livet började när de första cellerna kom till. Och det är ju 3,5 miljarder år sedan. Då hade jordklotet funnits i 1 miljard år.
Jag går rätt långt, va? Så här framme, där fotbollsplanen börjar. Här. Här räknas det som att livet börjar på jorden. Livets utveckling. Här. Hit har vi kommit. Där livets utveckling börjar. För 14 miljarder år sedan så var det The Big Bang. Och det är här på min tidslinje. 14 miljarder år sedan, ja, give or take några miljoner år. Och på min tidslinje så är det här. Och som du ser så är det ju jättelångt innan vi har kommit till där jorden skapades, du vet, på fotbollsplanen. Men för att du ska förstå så går vi. Kom! Nu ska jag visa ett annat sätt som man kan visa livets utveckling på. Det ska jag göra med hjälp av 12 timmar. Och vi ska låtsas att jorden börjar bildas här klockan 12 på natten. Och sen ska jag visa jordens livets utveckling under 12 timmar. Så här kanske du vaknar någonstans på morgonen, 6-7, jag vet inte hur dags du går upp. Här vid 8 ses vi i skolan. Och så är det förmiddag. Och här är 12 mitt på dagen när vi äter lunch. Så, här bildas jorden. Och klockan 2:45, det är här ungefär. 2:45. Då bildas de första celler. Men det är först 3:15, det är 3:15 på morgonen, som fotosyntesen sätter igång på allvar. Så de första cellerna här, och här kommer fotosyntesen igång. Men det är först 8 på morgonen som de första växterna i havet kommer. Det tar alltså den här tiden för fotosyntesen att komma igång innan det kan komma växter i havet. Växter på land, det kommer 10, här kommer det. 10:45. 10:45 kommer de första växterna på land. Och 10:53, det är där, nu skriver jag in i klockan istället. 10:53, det är en femma där. Då kommer de första fiskarna. 10:53. När klockan är 11:06, då ska vi se. Det kan väl bli här ungefär. 11:06, klockan 11:06. Då börjar de första djuren komma upp på land. De första landdjuren. Och de första dinosaurierna, de är då klockan 11:15. Det är där.
Och då gör vi så här, jag drar ut den strecket så skriver jag 11 och 15, det är för jag ska få plats. Då kommer de första dinosaurierna och 11 och 30, det är där, då skriver jag smått här, 11 och 30. Då kommer de första däggdjuren och vi människor är ju däggdjur. 11 och 59, det är där det. Då kommer de första Homo sapiens. 11:59. Ja, nu kan du se hur lång tid vi människor har levt jämfört med hur lång tid jorden har levt. Detta var livets utveckling, klassen.